Tja, fråga Paula här, egen sexpalt. Nej, nu får jag sluta med den tråkiga sexkanten. Vad heter det? Nu blir det jättesvårt att säga nästa, men jag får från Hallonbusken 88. Om handleder, bra fråga, det är något man inte tänker så mycket på. Handleder, superviktigt med handleder. Speciellt när man håller på med min typ av träning, med armhävningar och speciellt stå på händerna. För att händerna är ju liksom inte skapta för att stå på, alltså den tyngden. Så därför är det viktigt med styrka i handlederna. Jag har också fått en del frågor med det här med boxning. Hur ska jag stärka handlederna för att liksom boxas bra? Nummer ett med handleder när det gäller boxning, hur lindar de? Lär dig att linda händerna bra, det är en annan video. Men se till att linda så att ni får för att hur stark den blir i handleden. Slår man tillräckligt hårt så kommer man skada handleden. Plus att om man lär sig linda handen ordentligt så slår man hårdare. Det ska ju bli nästan som gipsat där. Så man får impacten i. Så linning är det viktiga med boxning. Men det är just man ska också stärka handlederna naturligtvis. Men när det gäller egen kroppsvikt, även armhävningar och sånt, blir det en ganska stor belastning. Man kör mycket på handlederna. Så här kommer liksom vad ni ska göra. Och där kan ni, några av de här grejerna ska ni göra varje dag. Det vill säga till exempel rörlighet i handleden. Att ni liksom rör handleden. Så, nu går jag lite närmare. Är det bra där? Är det bra? Ja. Titta. Så försöker ni få lite, liksom att ni känner mellanrummet här. Och så försöker ni liksom jucka ut det här. Så att ni får en separation på leden. Sen kan ni liksom skruva på leden. Sådär. Jag har en rätt dålig vänsterhandled så jag måste vara supernoga med det. Sen kommer vi till stretchingen. Följer med ner. Du måste ställa på knä också. Titta. Stretchingen av handlederna. Det här ska ni göra. Och rörligheten, uppvärmningen. Det här ska ni göra alltid när ni står på händer. Så börjar med att köra runt. Så att ni får rörlighet i handlederna. Det handlar om så. Handleden så. Där. Går mot sidorna. Så att ni värmer upp handleden och sådär. För att alla, här, alla ska lära sig att stå på händer nu. Det är lite så här nya. Den nya svarta, eller säger man den nya svarta, kanske man gör. Men liksom, har du inte styrkan i handlederna, har du inte till, alltså det är jättefarligt att svinga sig upp om man väger liksom 90 kilo och försöka balansera på en handled som inte är tillräckligt stark. Nästa att bygga styrka, rörlighet, stretcha ut handlederna noga. Försök, där är en jättebra stretching, försök att liksom backa bakåt så att du får stretching in i handleden. Och sen är det styrkan. Då gör vi, kolla, jag vänder lite så här. Ser man bra nu? Ja. Så gör vi lite små armhävningar. Det här liksom, håll emot. Så kommer det bygga styrkan. Så handledshälsa, superviktigt. Skada handled är ju en sån här grej som man inte tänker på. Men det kan hindra mycket träning. Så se till att hålla rörlighet i kroppen. Lycka till nu och kör så du lyckas.